Den luckan är tom. Oh, mother. Hej allesammans och välkomna till ytterligare en adventskalenderöppning. Idag ska vi göra någonting round 2 och det här är Sephora Collections, tänkte jag säga. Nej, det är det inte. Det är Sephoras kalender och det här är Christmas Favorites adventskalender från Sephora. Det här är alltså Sephora, inte Sephoras egna märke. Som ni vet floppade den videon ganska rejält. Fy fan vilken kalender. Men den här har jag mycket högre förväntningar på. Den här kalendern är inte billig. Den kostar 1100 kronor. Och jag kommer inte ihåg vad värdet var så här vid rak arm. Men wow. Jag är taggad. Så här ser den alltså ut. Den kommer så här. Och sen är det så här. Och den är verkligen jättefin. Och jag tror det kanske är någon Sephora Collection här i. Men det är alltså märken som finns på Sephora. Och det ska vi öppna idag. Om ni inte vet vem jag är så heter jag Margareta. Och jag driver en skönhetsrelaterad kanal. Där vi i stort sett bara lägger ut skönhetsrelaterat material. Men så här års gör jag någonting som ni brukar älska. Och det är adventskalenderöppningar. Jag har öppnat 25 plus hittills. Kanske 30, oklart. Jag är väldigt taggad på den här. Överlag så gillar jag kalendrar som är från sidor mest. Alltså Lyko, Look Fantastic, ASOS. Och nu då Sephora, för att jag gillar när det är olika märken och också olika typer utav produkter i. Nu hoppar min lilla hund på mig, jag kom du upp. Hur ska du vara med i videon idag? Mm, pussas. Klockan är ganska sent, ni kommer antagligen få se den här samma kväll. Jag har jobbat hela dagen, snägade den här när jag var ledig på jobbet en sväng på dagen. Och nu ska vi börja öppna den. Innan vi kör igång vill jag bara säga att jag tävlar ut en hög olika kalendrar på min kanal. Bland annat två stycken enormous 13,95 kronor bodyshop kalendrar. Jag tävlar också ut en vegansk från Revolution bland annat. Så att kika på de videorna, jag länkar spellistan ner i beskrivningen. Prenumerera också jättegärna om ni gillar vad jag gör eller hur rolig jag är. Nu kör vi igång. Ska du sitta här nu, älskling? Ska du verkligen det? Lucka nummer 1 är här nere, jag hoppas att ni ser. Oj! Vi börjar starkt hörni. I första luckan så är det en full size ifrån Huda Beauty. Och det här är Huda Beautys Lip Strobe i färgen Shameless. En metallic lip gloss. Hur fin. Jag har ju länge haft en bojkott på Huda Beauty för att jag gillar inte riktigt hur märket fungerar eller hur det har promotat innan, men jag har gett dem en nytt chans. Så det känns ju väldigt, ändå roligt. Jag tycker att de har skärpt till sin image lite. Och jättekul att testa någonting från Huda Beauty. Jag hade lite low key hoppats att det skulle vara en liten ögonskuggspalett från Huda Beauty den här. För att jag visste att det skulle vara en Huda Beauty produkt. För det var typ på displayen på Sephora där jag handlade den. Men det verkade vara ett full size läppglans. Och det är kanon. Ska du hoppa ner lite älskling? Det är lite svårt att öppna kalendrar med en liten hund i knät. Men fruktansvärt kul. Bra början på den här kalendern. Det här kommer många tycka om att få. Lucka nummer 2 är, ska se om jag kan komma in i den här. Lucka nummer 2 är en liten Gimme Brow i färg nummer 3. Och jag älskar Gimme Brow från Benefit. Det är en av mina favoritbrynprodukter of all times. Alltså jag tycker att den är så himla bra. Jättekul. Nummer 3 är en väldigt neutral ljusbrun. Jag kan använda den här i mina bryn, jag har haft den flera gånger innan. Och jag tyckte verkligen om att ha den här i min kollektion när jag bytte hårfärg lite mer. Nu har jag varit svarthårig i ganska många år, men jag älskar den här. Så himla bra, sjukt kul att ha med. Och jag tycker att nummer 3 funkar till de flesta människor, speciellt om man bara vill testa hur den är liksom. Någonting som jag ska fixa nu, det här brukar ni balla på när mina såna här tvätt, ni vet, snören kommer fram. Då brukar ni bli arga på mig. I will try to make better. 4, nej, nu ljuger vi. Nummer 3 ska vi ha först. Den är här uppe. Oh, i den här ser det någonting från Laneige. Och jag ska bara se om jag kan få ut den. Det är Laneige Water Sleeping Mask. Och det här är nog en ganska generös size. Ja, men det tycker jag ändå. Ett ganska bra deluxe size. Deras Laneige Lip Mask är min all time favorit läppmask. Den är helt sjukt bra. Så taggad på att testa lite mer Laneige Water Sleeping Mask. Jag tror att det är den här som väldigt många pratar om. Jag kan tänka mig det eftersom den är med i kalendern också. Lucka nummer 4, den hade jag ju här nere. Hoppas att ni ser lite grann i alla fall. Nej! Från Tarte. Det här är ett blush. Det här är Exposed Amazonian Clay Blush. Wow, vad fint. De här är ju så hypade på YouTube. Alltså löjligt hypade. Alla säger att de här är den bästa blushen ever.
Tarte är inte mitt favoritmärke. Det är det inte. Jag tycker inte om Tarte Shape Tape. Allting jag någonsin har testat har faktiskt varit ganska dåligt. Men det känns som att jag har haft lite dålig tur med Tarte också. Att jag har råkat köpa de grejerna som inte har varit så hypade. Men jag gillar inte Tarte Shape Tape. Det är den värsta concealern i universum. Men blusharna har jag bara hört bra om. Min kompis Sara som bor i Uppsala. Hej Sara. Hon älskar de här vet jag. Och jag vet att hon gillar den här färgen också om inte jag missminner mig. Så jättekul. Och som sagt det är ett deluxe size. Men det är i deras lyxiga vanliga förpackning. Och det är en stor size. Ett sånt här rouge går man inte igenom i första taget. Det var alltså lucka nummer 4. Än så länge har den här kalendern börjat väldigt väldigt stadigt. Lucka nummer 5 är... Nu ska vi se, den där behöver jag nog någon typ av verktyg. Jag vet, jag gillar att använda mina pincetter. Nu ska vi se här. Åh, hej. Här i är det från märket Pi. Och det är deras Rosehip Bio Regenerate Oil. Min hud gillar verkligen Rosehip Oil. Det är ett vinnande koncept för min hud. Och jag antar att det är som en olja. En återfuktande olja eller så som man har för att låsa upp infukt i huden. Kul, Pai är ett ganska dyrt märke. Är inte det? Jag har ingenting från dem tror jag. Men jag har hört folk prata om det. Så det ska bli kul, ganska generös size också. Alltså det är 10 ml, en sån här räcker dig hela vintern. Om du använder den varje dag, det kan jag lova. 5 var det. Väldigt bra kvalitet på luckorna. Det får man säga, väldigt lätt att öppna. Lucka nummer 6 är en sleeping mask. Eller ja, en sån här som man sover i. Hur söt. Den här är ju typ lite, alltså lite tjockare, den känns lite skön på huden. Jag har några sådana här som är ganska tajta ut huvudet. Men jag älskar, åh den är jättesöt. Jag önskar att det hade varit ett hårband, för ni vet vad jag älskar hårband. Jag gör ju sådana här Instagram tutorials i alla fall 4-5 gånger i veckan försöker jag. Och älskar att använda hårband. Men den här var också jättesöt. Alltså verkligen, I like it. Jag hade lite hoppats att den här stora luckan skulle vara en palett. Men det kanske inte är en palett, jag kanske drömmer. Lucka nummer 7 har jag här nere. Och där i så är det Pro Filter Instant Retouch Primer ifrån Fenty Beauty. Är det här ögonskuggsprimern eller ett litet sample på deras... Nej men gud. Har ni sett något sötare hela era liv? Jag tror faktiskt inte det. Ja, det skulle ju vara min hund då. För det, ja. Men det här måste ju vara deras Smooth Pore Diffusing Finish Extended Makeup Wear. Det är alltså till ansiktet. Det här måste ju vara den första primern de släppte. För de har väl släppt en Hydrating Primer med. Men det här är den första va? Jag har inte testat den här. Så det ska ju bli kul. Schysst size. Alltså jag gillar ändå det. Säga vad man vill alltså. Men jag som har så extrema mängder smink vill inte ha en full size primer. Så jag tycker det är kul. Förstår om folk tycker att det är lite lite. 8. Oh! En av mina all time favoritprodukter, pratar om det hela tiden. Det är Pixies Glow Tonic. Och det är en schysst size, 100 ml. Jag har ju en sån här big ass flaska med pump. Så mycket älskar jag den här. Jag älskar Pixies Glow Tonic. Så skitkul, verkligen. Det, woo! Nummer 9, den har jag här nere. Den hände sig lite här. Det ser ut som en handsprit kanske. Från Glitter Fever Hand Cleansing Gel Mercy Handy. Supersöt i alla fall. Jag är inte typen som använder så mycket handsprit. Tvättar heller händerna. Men den var ju onekligen jättegullig. Den får åka i min väska bara. 9, alltså än så länge så är det här en riktigt bra kalender. Om det inte är så att ni vill se hela men ändå köpa något. Någonting från Marc Jacobs. I like Marc Jacobs. Och gud vad röd jag är på armen. Om ni undrar så är det för att jag är kall, för att jag har precis varit ute. Även om jag brukar vara väldigt röd. Sample, not for individual sale. Det är en lip cream i färgen Slow Burn. Den här tror jag att jag har faktiskt i full size. Så jag ska vara lite försiktig med förpackningen. Det är i alla fall, ja den här har jag. Det här är ett läppstift, jag kan bara snurra upp den för er. Jag ska inte använda den. Det är en ganska kall rosa. Väldigt, väldigt fin. Jag kan använda min egen, som jag redan har, i en liten Instagram tutorial snart. Så kan ni få se hur den ser ut. Men jättekul. Återigen läppstift, men fan gör slut på ett läppstift du vet. Okej, många antagligen. Jag är väl en hoarder, men så himla kul. Älskar Marc Jacobs. Kartong nummer 11, den är lite öppen men inte helt. Här är det någonting från IGK, aldrig hört talas om. IGK Hydrating Hair Balm. Okej, det var ett hårmärke. Vegan glutenfri with coconut oil. Den här kan jag inte ha. Jag är allergisk mot allting. Nej, jag är inte allergisk, men jag är psykiskt allergisk mot allting coconut. Så den får någon annan. Ami. Jag vet att det är en väldigt populär ingrediens, men jag är inte. Här nere på lucka nummer 12 är det. Oj,
Det föll ut. Från Frank Body. Guess what, you'll be naked in a minute. Coffee scrub, exfoliator for smooth, glowy skin. Det här är väl ett väldigt populärt märke. Oop. Väldigt populärt märke, eller Frank Body. Men det är alltså, get naked är första instruktionen. Get dirty, wet your skin and grab a handful of scrub. Scrub in circular motions from top to toe. Get clean, leave for 3 minutes, then rinse. Spännande. Jag gillar ju skrubbar, ja, du vet det här med att smörja sig och skrubba och sånt, det är ju livet. Så, ja, var det 11 eller? Så är det. Nej, 12 var det, förlåt. 13, den här, här är det. Ja, någonting från Too Faced. Nu ska vi se. Åh! Ja, gud vad glad jag blir för alla som köper den här nu. Alltså jag har den stående här borta. Det här är Born This Way Eternal Setting Powder i en mini size. Och det här är, om inte mitt absoluta favorit, i alla fall löspuder av all time. Så, ja men det här är nog det. Det är mitt absoluta favoritlöspuder av all time. Det är en stor storlek, det är 1,5 gram. Det kommer räcka dig för alltid. Den här kommer jag ha kvar. För att min stora har jag försökt att pärna och göra slut på. För den börjar bli ganska gammal nu. Väldigt, väldigt länge. Sjukt bra när jag bara vill ha mitt bästa puder någonsin. Åh, ni är så många som kommer älska att få den. För att alltså, jag lever för den. 14 är precis över. Och där i är det från märket Lanolips Hydrating Lip Luminizer. Det är alltså ett läppbalsam som är heavily hydrating med skimmer i. Och den, alltså Lanolips är också ett sånt här märke som jag tycker att alla pratar om. Står man i kön på Sephora, det är 5 personer före dig, då är det garanterat en som köper någonting från Lanolips innan dig. Älskar. Se fram emot att testa. Nu när jag har börjat gilla gloss himla mycket med. 15 har vi här uppe. Där i är det från Patchology. Det är Restoring Night Eye Gels. De här får vi definitivt använda i en liten Instagram tutorial, eller hur? Det är såna här patches som man har under, återfuktar. Apply, take 5 and relax. Den kör vi på. Gud, jag kommer inte ge bort någonting ur den här förutom den där kropp eller hår coconut oilen. 16. Där i, från Sunday Riley hörni. Det är från Sunday Riley och det är deras Retinol Sleeping Night Oil. Retinol. Jag måste bara se hur förpackningen ser ut. Kul. Lite liten storlek är det. Fast alltså, okej då. Fair enough, det är ändå en olja. Men Sunday Riley är ju ett väldigt, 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 väldigt dyrt märke. Så kul, jag har aldrig testat någonting från Sunday Riley. Och jag gillar ju oljor. Retinoler också. 16, här borta har vi 17. Den luckan är tom. Åh, motherfucker, vad fan ska jag göra nu då? Den var plomberad, kalendern. Innan jag började spela in videon så tog jag bara bort, det var som en, jag slängde bort den. En plastsliv liksom över den och den satt fast med klisterlappar. Den kan ju inte ha ramlat ner va, eller? Nej, det ser ut som att den här är ganska djup. Så att jag tror inte den kan inte åka ner. Så 17 är alltså tom. Jag får väl skicka ett argt mail till Sephora igen då. Kul. Du vet sånt här förstör allt du vet. Jag får se hur Sephora hanterar det. Jag skriver en kommentar här nere och pinnar och ser vad de säger när de svarar. Lucka nummer 18. Jag ska försöka att inte vara negativ nu. Nej, någonting för tänderna igen. Det här är en Bamboo Charcoal Whitening Polish. Vi vill inte ha tandkräm. Det spelar ingen roll att den är whitening. Vi vill inte ha det i en kalender. Nobody asked for you, Patrice. Du vet, nu har jag svårt att hålla mig peppig igen, du vet. Jag var så positiv. Lucka nummer 19 är ifrån märket Polar. Och det är deras Polar Night Revitalizing Cream. Det här har vi fått i lite Look Fantastic och så, eller om det var Glossy Box, det är väldigt oklart. Det här märket fick en handkräm sist tror jag. Undrar om jag har fått i någon av kalendrarna. Känns som att jag har några produkter från det här märket nu. Spännande i alla fall. Polar. 19, 20 är här nere. Ja! Woo! Jag stod och höll en sån här på Sephora idag och tänkte jag, nej,
Jag ska inte. Oh wow, det är från Milk Makeup. Och det här är den produkten som jag vill testa mest och längst ifrån Milk Makeup. Och det här är deras cooling water. Det är alltså ett litet stick som man kan ha under ögonen och sånt för att återfukta. Yes! Och det är en bra storlek. Jag tittar på de här kostar typ 160 spänn. Så thank you. Thank you. 21. Nej. Pup, den här slänger vi i papperskorgen. Tattoo liner från Kat Von D. Pratar vi inte om. Jag pratar inte om Kat Von D på min kanal. Sucks to be you, Kat Von D. 22. En Better Than Sex Mascara ifrån Too Faced. Jag väntade faktiskt med att något sånt här skulle vara med. Jag gillar inte den här super mycket. Jag vet att det är väldigt många holy grail. Inte min. Better Than Sex Too Faced Mascara. Många som älskar. Jag förstår verkligen varför den är med. 22 var det. Vi har två luckor kvar, de är ganska stora. Lucka nummer 23. Oh, vi fick en palett! Det här är från Zoeva. Äger jag den här? Zoeva Spice of Life. Jag tror att jag äger den här stora. Det här är liksom Zoevas minipaletter av deras stora. Och de brukar vara så jävla fina. Vi ska se här, jag ska vara försiktig ifall att jag ska ge bort den. Nu ska vi se. Putta lite. Jag ska inte ta sönder sliven. Åh, nej, jag har inte den här. Åh, den är så fin. Zoeva har jättefina skuggor. Och jag brukar alltid stå och titta på de här. Bara, ska jag inte? Älskar den här storleken på skuggor. Shit, vad fint. Åh, vad roligt. Då toppade vi på lucka nummer 23. Nu har jag förlåtit dem för 17 nästan. Så får vi se vad det är i den sista luckan som är 24. Oj! Från Kai Ali som är parfymmärket som Huda Beauty har startat. Då är det deras Eau de Parfums. Oh! Det är alla fyra! Gud vad roligt! Alltså min vän Camilla, hon köpte den stora. Alltså hon är så puckad, sorry Camillis. Hon köpte den stora som heter Vanilla. Jag tror att det var den hon köpte. Jag måste se på den. Ja, ah, det där känns som att det skulle vara den hon kunde köpa. Och den jäveln köpte hon för typ, alltså svär, nästan 1000 spänn när den släpptes. Och hon har ju verkligen tyckt om den. Men jättekul! Jag ser jättemycket fram emot att testa den här. Som sagt, det är samma då märke eller det är samma som Huda Beauty liksom. Den här skulle min kollega Emma älska. Hon är ju ett sånt parfymfreak. Kanske offrar den åt henne, men alltså wow. Så himla fin. Jag vet inte hur hon är på sample så jag får fråga. Nu ska jag göra så här. Kan man liksom bryta upp den här eller? Ja, det verkar man kunna. Här låg det ingen bild kvar. Och här. Oh! Jo, vad glömde jag öppna? Vänta, vad låg den här? Vänta, jag måste stänga den igen. Jag glömde att öppna någonting. Nej. I lucka nummer 24 var det två saker. Okej. Okay. I sista, vilken tur att jag öppnade den då. I sista luckan så är det också från Sephora Collection. Deras röda läppstift i färgen What's Up. Gud vilken tur. Det var alltså inte den som saknades utan den var i lucka 24. Jag bara missade den, ni kanske såg den. Så himla kul. Jag får kontakta Sephora och fråga. Undrar vad det var som, vänta vi ska se här. På baksidan här står allting vad det är som jag inte har tittat på. Jag ska se, åh nej. Nu ser jag direkt vad jag missat på första. Ser ni vad det står här? Det här ska vara i lucka 17 som inte var där. Det är en full size beauty blender. Alltså den, det får de ju bara ge mig. Den var inte här, jag har inte rört den här kalendern förutom att ta av sliven. Tills jag öppnade den här videon. Så, eller i den här videon. Så att de har ju allt bevis, jag ska länka den här videon nu när jag skickar complainten. För det är inte okej. Borde jag gå till Sephora? Nej, jag skickar ett mail och ser vad de säger. Sjukt! Tråkigt att inte den var med. Utöver det. Jag kommer behålla allting. Förutom den där hårgrejen och bamboo-tandkrämen. Allt annat. Roligt. Bra blandning mellan deluxe samples, full samples. Alltså, de här grejerna är dyra. Även, alltså många av de här grejerna som till exempel milksticket, Better Than Sex, Gimme Brow, den här Profilt, alla de här går att köpa de här storlekarna och de kostar typ mellan 100 och 200 kronor styck. Så att jag förstår att de har det, alltså bara Too Faced pudret, milksticket, Tarte blushet, alltså jättebra grejer. Bra storlek på Pixi, toniken, bra grejer. Kul att den här var med,
parfymgrejen liksom. För att jag tror att det är många som har varit intresserade av den här. Så, och så Iva paletten. Så verkligen en rolig kalender. Fantastiskt rolig faktiskt. Så jag hoppas att ni är taggade på den här. Jag tror inte att jag har en reklamlänk till Sephora, så tyvärr kan ni inte handla via min länk. Men lämna jättegärna en extra kommentar så ni stöttar mig. Dela den här videon. Är ni sugna på den här kalendern? Berätta mer. Åh gud, jag glömde shama dem för Kat Von D. Get the fuck out of here, Kat Von D. Skit. Det var det sämsta i hela kalendern. Det kommer nog inte ni tycka, men jag tycker det. Och varför jag inte gillar Kat Von D så finns tusen saker. Det rann över bägaren för mig när vaccingrejen hände. Men det har varit så jävla mycket. Shit alltså. I'm over it. Sjukt bra kalender. Hoppas att ni tyckte om den här lilla videon. Jag återkommer som sagt med vad Sephora svarade. Och sen syns vi igen i min nästa video. Hejdå!